sov, Adar, säger så här. Det finns ett annat skrivsätt för tredje roten ur 8. Och vilket är det? Så har vi 8 upphöjt till en tredjedel. Det är exakt samma sätt att skriva det. I B skulle vi beräkna tredje roten ur 8. Så har vi 8 är 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2. Det är det. Tredje roten ur. Så har vi 2 upphöjt till 3. Tredje roten ur. De tar varandra. Så har vi bara 2. På det här skrivsättet kan man göra på det här sättet. 8 upphöjt till en tredjedel. Och då har vi 2 upphöjt till 3. Upphöjt till en tredjedel. Det finns en potenslag som säger så här. Att a upphöjt till x och sen upphöjt till y är lika med a upphöjt till x gånger y. Så vi gör det. 2 upphöjt till 3 dividerat med 3. Det blir 1. Det är därför vi fick 2 där uppe innan.